Borrning för vatten och energi, entreprenad och prospektering utförs säkrast av utbildade och certifierade borrare. Borr- och VVS-service i Västerbotten utför alla borrningsuppdrag, såväl stora som små. Och tar dessutom hand om alla VVS-installationer från rördragning till köksblandare. Inget uppdrag är för stort eller för litet. Du som kund är i centrum. Borr- och VVS-service i Västerbotten. Ring redan idag.